Kom igen, hej! Kom igen då! Kom igen då! Kom igen då! Kom igen! Är du med då? Är du med då? Är du med eller? Är du med eller? Är du med? Kom igen då! Kom igen då! Framåt! Tunnel! Bra tjejer! Jaha, domaren. Domaren säger till när du får starta. Ja, det betyder så. Förlåt. Framåt! Tunnel! Bra tjejer! Kom igen! Hopp, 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 hopp! Fan, bra tjejer! Kom igen! Vilken bra kommentar. Fan, fel håll. Bra jobbat!